Han köpt mig över profilen tycker jag någonting. Men jag ser ett lik till höger. En är där, en kommer upp nu. Eller vem springer nu? Rustena. Ja, det är enema. Inne i kämpen nu. Han är helt i kämpen på höger sida. Ja, hör här. Det är som kyl tähän tiedän vänster. Han är hurt. Han är riktigt vid mig, tälte. Han borde vara helt vittigt hurt. Är du en på en granat? Jag fick en bra granat. Någon annan skjuter på mig. Jo, jag bjuder in. Ah, inte kom granat. Jag kan... Det flänkar. Undrar lite. Jag är relocated. På högra sidan kämpen. Aj, är du. Han är uppe på... Fittu! Ah, det är så dålig svaj det där satans SKS. Nej, han är uppe på det där stora berget bakom. Kyky bara. Dåligt spel. Vem är liv nu eller? Jag är liv. Jag också. Jag vet inte, jag kanske tog han där vid tältet med... Jag flankade min revan. Jag ligger helt safe mot det håll vi kom ifrån, ja. Hoppas att ingen hör mig hela. Jo, jag fick en av dit upp på berget, så en är död. Jag tror jag dödade också han här som pushade. Jag smyger sig till höger och står och ser den här. Ekko till er vänster. Nej, jag har bytt mitt sikte på han! Han är uppe på stenen, jag sitter på kyrke. Ja, då också tillsammans.